Hej! Då har vi till slut kommit till videon som jag tycker är allra roligast, för det är den nyaste funktionen i Student Matrix. Möjligheten att uppdatera matriser automatiskt baserat på resultat på Khan Academy. Om du undervisar matte och inte har sett Khan Academy så rekommenderar jag starkt att du kollar in det. Det är en webbplats där man kan lära sig matte och massa andra saker också och träna på matte. Göra sådana här repetitiva uppgifter mycket roligare, för det finns spelmekanismer och grejer på Khan Academy som gör att man samlar poäng och medaljer och sånt där. Om du har elever på Khan Academy och de har lagt till dig som coach så kan du få en lista över dem om du går in på Manage Students under Coach och sånt där. Och här kan man se elevernas ID. Till exempel kan det vara jofas@edu.sollentuna.se. Sådär. Ta och kopiera det in i din mastermatris. Lite borta till höger, så pass långt att man inte riktigt ser det på min lilla skärm just nu. Här kan du lägga in ett Khan Academy-ID. Och jag tänker använda det här ID:et också. Det är inte säkert att det är samma mailadress som du har använt till andra grejer. Det här beror på vilken adress eleverna har skrivit upp på Khan Academy. När du har det och du dessutom har fått så kallade API-nycklar till Khan Academy, det ska vi kolla på i nästa video, då kan du göra automatiska uppdateringar. Och jag tänker strax visa hur det funkar. Och det tänker jag göra nu. Vi ska se hur... Jag tänker inte göra uppdateringar riktigt än, jag tänker berätta varifrån de kommer. Här ska vi se. Det finns en flik i masterdokumentet som heter Khan Exercises. Det ser ut så här. Det finns en lista med celler, cell-ID. Alltså, och då kan vi kolla cell B2. Vad betyder det? Om vi går till en matris här. Cell B2, det är här. Den cellen säger, den här listan då, hänger ihop med en uppgift som heter Adding Negative Numbers på Khan Academy. Det här är det ID som uppgiften har. Det finns också att hitta i URL:en på den här för uppgifterna på Khan Academy. Adding Negative Numbers heter den i alla fall. Och det betyder, har en elev klarat av den här uppgiften så får man grön ruta i cell B2. I cell C2, alltså här, addition, subtraktion och multiplikation och division med negativa tal. Den får man om man har tagit båda de här uppgifterna. Här nere är en lite intressant sak. Här finns cell C3 med två gånger. Du får cell C3 om du har gjort den här uppgiften, adding and subtracting fractions, och du får den också om du har gjort de här två. Adding fractions och subtracting fractions. Och nu har jag Khan Academy-ID och jag har fyllt i API-nycklar redan. Då kan jag gå in Student Matrix, Run Khan Updates, klick. Då kan vi se här när det börjar bli grönt. Det här är så magiskt. Tick, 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 tick. Där. Med ett konto där jag jobbat väldigt mycket på Khan Academy. Johan 1 här har inte jobbat lika mycket, så att det blir bara de här rutorna som är gröna. Och det här kan man då göra en gång om dagen, en gång om veckan om man vill. Det är liksom ett klick och så körs de här uppdateringarna. Jätteskönt. Det var det. I nästa video ska vi kolla på hur man får tag på de här magiska API-nycklarna så att ditt Google-dokument kan prata med Khan Academy. Vi ses där. Hej!